Goda nyheter. Du har inte diskbrock. Du har några sättningar på diskarna, men det är inte mer än vad som är vanligt för en man i din ålder. Nej, det låter ju jättebra. Men jag har ju, liksom, jag har ju fortfarande ont i ryggen. Jag har liksom pirrningar i benen och allt det där. Så jag menar, någonting är det ju. Och det vanligaste anledningen till den typen av smärta är ju att det kommer från musklerna. Och då kan ju även ischiasnerven bli tillklämd då när den passerar genom musklerna ner i benen. Nu har jag läst på lite. Och jag, de här symptomen som vi snackar om, jag menar, de stämmer in på ganska läskiga sjukdomar. Mm, vad tänker du på då? Ja, MS, till exempel. MS. Ja, precis. Och jag har kollat eh, Svensk ryggkirurgisk förening. På deras hemsida så står det så här. <kör> Vissa eh, neurologiska åkommor, till exempel multipel skleros, MS eh, kan ge symptom som liknar lumbago ischias. Jo, fast jag tror inte att du har MS. Fast jag vill inte tro. jag vill ju veta. Men MS debuterar oftast med synnervsinflammation, kraftnedsättning... Ja, och jag, menar, det är, jag känner mig trött. Och... Mm. Det gör vi alla ibland. På riktigt? Vad fan, hur länge har du varit läkare egentligen? Får jag fråga dig någonting annat? Nej för jag frågar ju dig här precis. Är det så att du har varit med om någonting stort i ditt liv på sista tiden? Någonting traumatiskt? Vad fan pratar du om? Någonting som kanske har fått dig ledsen, sorgsen, orolig? Du undrar om jag är sjuk i huvudet eller? Är det det du sitter och säger? Nej, jag frågar om du har upplevt den här typen av känslor? Vet du vad? Vi gör så här istället. Vi koncentrerar oss på att försöka hitta vad det är som är för fel på mig, okej? Okay? Istället för att komma med en massa jävla påhopp och skit. Mm, jag menade inte att... Så här gör vi. Mm? Du söker jobb på McDonalds istället. Lycka till.